matchen när du kan spela i svensk fotboll. Mm. Eller in här. Så för mig personligen är det helt fantastiskt att ha två eller fyra sådana matcher på alla den här säsongen. Vi får runda av med tre stycken snabba här bara. Du svarar som du känner för. Fråga nummer ett. Södermalm eller Stureplan? Stureplan. Kött eller fisk? Melodifestivalen eller Let's Dance? Let's Dance. Snabba svar! Anna-Maria och Djurgården, stort tack för att du var med och sporten hör och lycka till med allt som händer. Tack själv.